Välkomna, vi är alltså tillbaka igen med en ny säsong. Alla ni som har frågat och frågat, kul att ni har gjort det och längtat efter programmet. Den här veckans tema handlar om psykisk ohälsa inom elitidrotten. Elitidrottens pris har vi kallat det. Och det är mycket, mycket värre än vad man tidigare har trott. Över 30% lider av psykiska problem både under sin karriär och inte minst efter. Nu ska vi prata om vad händer efteråt när allting är över och ljuset slocknar. En av dem som har gjort verkligen en resa ner i helvetet, och boken heter precis så också, Helvete tur och retur, är en fotbollslegend. Titta här, det här är bilder från 1985. Sverige möter Västtyskland, och det handlar alltså om Mats Masse Magnusson. Andreas Revelli ut, Mats Magnusson in. Proffspelaren ifrån Schweiz, Servett. Mycket för tyskarna i första. Mats Magnusson! Ja! Är det sant? Det är otroligt! Det är fullständigt otroligt det hela! Mats Magnusson slår in 2-2. Han har ju knappt kommit in på plan! Kan ni tänka er? Ja, det är underbart. Behöver inte tycka så synd om dem längre. Verkligen inte. Åh, vad skönt! Helt rättmätigt detta. Fantastiskt! Och verklig triumf för svenska bänken som ju naturligtvis är enormt glad här. Vilken boll av Torbjörn Nilsson igen som står som framspelare till bägge målen i svenska laget, så som Pierre Littbarski gör i det tyska. Och Magnusson bara vräker sig fram, och så kallt och så lugnt han lyfter in bollen. Ja, det är mycket kallt. Tony Schumacher kommer för en gångs skull. Han styrkar utrustningen, men kommer lite sent och domaren blåser här av matchen. Det är fantastiskt. Matchens sista spark. Mm. Välkommen hit. Tack, tack. Jag vet inte om man ska säga Mats eller Masse, men Masse var det ju för fotbollspubliken. Ja. Ja. Och bredvid dig sitter Marcus Birro, välkommen. Tack så mycket. Den här boken, de här bilderna, för de som inte var med och förstår liksom hur stort det var, hur stort var det? Du blev ju liksom hyllad som en enorm hjälte efter det här. Ja, så just det 2-2-målet hänger med mig hela tiden. Fastän vi inte gick till VM så är det alltid det som tas upp först när de pratar om Masse Magnusson. Faktiskt. Och det är drömmen liksom, att komma in på planen i sista slutminuten och bara sätta det? Ja, jag hade inte räknat med att komma in i sista minuten. Nej. Eftersom vi låg under med 2-1. Ja. Så det är en historia om det, att Andreas Ravelli var helt slut. Så hade inte han varit helt slut så hade jag inte kommit in. Nej. Så jag har tackat honom för det. Hur stort är det, Marcus? Nej, jag får ju rysningar fortfarande. Ja, det fick Peter Gide nyss också. Ja, jag förstår det. Han är väl ungefär lika gammal som jag och Gide. Va? Jag var 13 när det här var, och det är ju liksom ett ikoniskt fotbollsmål. Mm. Alla som var med, hela Sverige såg helt annorlunda ut. Det fanns 2 tv-kanaler, inte så mycket fotboll på tv. Busterdrömmen, Magnusson kommer in och med sista sparken gör det 2-2. Alla som var med och gillade fotboll då kommer ihåg det. Liksom. Mm. Du stod på toppen, du var också en av de stora stjärnorna i Benfica, och du var en fotbollslegendar verkligen i Europa. Och sen, som det gör, fotbollskarriärer slutar ju ofta mycket tidigare än andra yrkeskarriärer, och då slocknade ljuset. Vad hände med dig då? Alltså jag hade väl en rätt så bra, jag avslutade min karriär för jag hade lite problem med knäet efter jag hade tagit ut på jag faktiskt i Allsvenskan tillsammans med Henke Larsson 92, spela ena säsong 93. Sen så var jag tränare lite tillsammans med Reine i HIF, och sen blev jag lite trött på fotboll och startade en egen karriär, eller en karriär inom försäkringsbranschen. Mm. Fick faktiskt en fantastisk utbildning på Folksam Malmö med som en ekonomisk rådgivare faktiskt. Men det som också fanns med i bilden var att du drack. Ja, alltså jag har väl alltid kunnat dricka, men alltså jag tror, jag kan inte riktigt hänga med, förstå riktigt när det här börjar, men jag vet att det är genetiskt. Jag har släktingar bakom mig som har haft problem med alkohol. Mm. Men det var, jag kan inte säga att det var skilsmässan eller så, utan det var, jag fick lite olika, lite sämre
heter det, löneförmåner och sånt. Mm. Och sen gick det långsamt. Mm. Så sen gick det lite snabbare. Sen har du beskrivit i boken att du öppnade inga kuvert, betalade inte räkningar. Det är bara liksom alltså det börjar ju med att man ringer och säger, jag kan inte jobba idag. Så börjar du liksom. Och min arbetsgivare då, Mattias och Pelle, de försökte, de förstod att det inte var bra. Men de försökte verkligen till in mig och prata med mig och så. Men alltså, jag, jag förnekar liksom, men jag hade inte problem. Vi ska titta på andra bilder så ska du få beskriva sen den här. För det vet ju du, Marcus Birro, som ju har varit i den här förnekelsen verkligen också. Mm. Hur stark den är. Vi ska se bilder som alldeles strax här. Det är bilder där du blev inbjuden till en vänskapsmatch. Ja, alltså det är så eller en välgörenhetsmatch var det, va? Jag var ju risigt på det just den här gången. Och det här är liksom att jag fick ihop pengar till den här. Åka ner där. Det är alltså Zidane och Ronaldo har ju en för UNICEF. Mm. Och den matchen skulle gå i Lissabon. Jag fick en inbjudan till den. Och det var ju stort också. Det var jättestort. Zidane och Ronaldo bjuder in dig och vill att du ska vara med, du som är den här fotbollslegenden. Och du åker ner och så ska vi... Du får beskriva själv vad som hände när du såg de här bilderna. För de här spelades sen upp efteråt för dig. Ja. Och om och om igen, de här bilderna. Vi ska titta lite grann på vad som hände i Portugal. Ja. Ja, berätta. Här kommer alltså du här kommer jag in. Alltså jag liksom, redan när jag skulle ta på mina kläder kände jag att det här stämmer inte med mig. Det är en XXL-tröja som jag knappt får på mig. Alltså. Och liksom, jag sitter på bänken länge och jag hör ju hyllningarna faktiskt när jag går upp och försöker värma upp lite. Mm. Och de skriker Magnusson. Men sen är det en bankett alltid efter sådana här matcher. Och vad heter det... då var de här tv-apparater över hela restaurangen och då rullades den här matchen hela tiden. Och, du ramlar och du är och du har druckit. Jag hade druckit innan matchen, men jag var liksom... Och du är helt enkelt rejält påverkad av alkohol? Nej, inte rejält påverkad på matchen, men jag åker till den här banketten och fortsätter ju dricka. Och liksom... Men vad är det du ser när du ser bilderna? Jag ser en person som verkar vara påverkad ordentligt, men du ser något helt annat. Nej, jag såg bara att jag var så himla fet. Alltså, jag kände inte liksom att jag hade problem med alkoholen egentligen där heller. Men detta är ju 3 månader innan jag kommer till nämndemansgården. Men... Tittar man på bilden på framsidan, det var så människor, det var den bilden de hade av dig. Och framsidan på boken, tänker jag. Och det men framförallt för mig var det liksom, det var den. Jag aldrig mer, tänkte jag. Det låter som du kände nästan avsky för de här bilderna. Ja. Marcus, det här är ju fortfarande så då att Masse under den här till när Mats inte går med på att det är alkoholen som är en stor bov i dramat här. Nej, men en del människor är ju, vad ska man säga, elitspelare i sina liv på alla fronter. Och Mats var ju en av världens bästa fotbollsspelare under några år. 2 Europacupfinaler, vunnit SM-guld, vunnit ligan, nästan blivit Europas bästa målskytt. 2 Champions League-finalerna, spelat VM och allt sånt där. Så han var ju en av de bästa på fotboll. Och när han sen bestämde sig omedvetet eller inte för att förstöra sig själv på, så var han bland de bästa i världen på det med. Och han var ju då förrakligen också väldigt bra på att ljuga för sig själv. Mm. Och att sitta efter en sån här match på en bankett där den här matchen visas om och om igen. Mm. På tv och dricka då under den kvällen och konstatera endast att vad tjock jag har blivit, jag måste göra någonting åt vad det. Vad fet säger du till och med och vätetryck. Exakt, men utifrån kan man ju tänka sig att människan är ju inte riktigt klok liksom, som inte ser sammanhanget mellan spriten och att man har blivit så här. Mm. Men är man ett fyllo så ser man inte riktigt den. Mm. Men däremot så tror jag att den här, och det har vi när vi pratat om i samband med boken också, så är det nog så att den händelsen och de där tv-bilderna, hur fruktansvärda de än var då, ledde dig in på ett spår att du måste ta tag i ditt liv i någon mening då, gå ner i vikt. Men sen så i följaktligen ledde till att du några månader senare också åkte in på, la in det på hem. Men hur levde du då? För när man läser boken så levde du ett väldigt långt ifrån det lyxliv du hade levt. Det var så liksom... Du hade ingenstans att bo, va? Nej, alltså jag började promenera mycket och jag ville ju inte vara hemma, för jag visste att jag skulle komma folk, eftersom jag inte betalt räkningar av kronofogden. Jag gick ut på dagen och så började jag gå faktiskt till Höga Boys klubblokal, men
Och sen släkt tar de elen och sen helt plötsligt så är jag ute på gatan. Ute på gatan. Och var bodde du då? Ja, då bodde jag faktiskt, alltså jag trodde ju inte att de visste att jag bodde där. Jag fick ju en nyckel till klubblokalen. Du bodde i ett omklädningsrum? Ja, nej, de har ju ett klubbhus. Okay, så liksom, så jag gick dit sent på kvällen när ingen var där. Och så gick jag tidigt på morgonen. Och alla visste ju, men jag trodde ju inte att ingen visste det. Vad du inte visste, som jag har förstått att du har blivit väldigt berörd av, det var att dina gamla fotbollskompisar verkligen försökte på alla sätt tänka ut en plan för dig. De hade möten flera gånger. Lenny, hur känns det när du vet det? Alltså, vi har ju träffat alla och jag fick mycket, mycket, mycket gnäll. Men alltså de gjorde för att de älskar mig. Och det var mycket tårar att göra detta, att träffa alla de här människorna som verkligen... Och, alltså jag sa när Håkan kom in lite senare i den här... Alltså det var 50-60 vänner som hade möten på golfbanor och... Och i sista dagen så när han körde ner till klubblokalen, hämtade mig och åkte ner till Erling. Den dagen liksom... Och jag hade ju inte alkohol på mig, jag hade inget jobb. Det var det För det var då de försökte få dig på allvar och lägga in dig på ett behandlingshem. Ja. Men jag tog chansen när Håkan... Men jag sitter ner hos Erling och förnekar 4 timmar också. Så. Du har ju Marcus bredvid dig som också har haft den här förnekelseproblematiken verkligen. Mm. Och det kommer bli bra och det är inte så farligt och sådär. Det är otroligt starkt, Marcus, det här verkar det som. Förnekelsen? Ja. Ja, den blir ju den blir egentligen den enda ledstjärnan som man orkar titta på när man liksom försöker rikta sin blick åt något annat håll än sig själv. Då ser man förnekelsen och då går man i den riktningen. Mm. Och då är det för man att det gör livet uthärdligt på något sätt. Ja, exakt. Mm. Det är precis. Man ljuger för sig själv så bra att man till slut inte tror eller inser att man ljuger för sig själv. Utan man tror att det är så livet är och att man har lurat alla andra och allt som du är inne på, Mats, alla andra har fullständigt koll på. Det är man själv som liksom... Men det som jag också tycker är så fascinerande med den här historien då, som inte är en historia bara utan det är ditt liv, det är viktigt att komma ihåg också, som författare har skrivit den, det är ju att Mats kommer ju från en värld då, där det är framgångar som premieras, det är segrar som räknas och man ska visa sig ball och häftig och det är pengar kickar. Och det, och kickar och hela den där världen liksom. Och då att kunna så här erkänna att man faktiskt full men restes upp igen och att den viktigaste matchen spelas inte på fotbollsplan utan i livet. Och den resan han har gjort, det är ju, den är så beundransvärd och den är så stark. Så jag tror att många människor som har varit i helvetet eller på väg ner i det eller möjligen har lämnat det precis kan ha nytta av att läsa. För det är ju det som händer. Det vänder ditt liv. Ja, det vänder. Fast det är ju en enorm... Det tar tid. Det jag vill berätta, det är liksom där det är skammen. Va? Ja. Skammen, va? Detta säger jag till alla som kanske har problem eller kommer i problem, att skäms inte för att ta hjälp. Mm. Det var ju det man gör. Man skäms för att de vill hjälpa. Alltså man vill inte ha hjälp. Men det är inget farligt. Skäms inte för om en mamma eller någon ber om att du ska få hjälp. Men hur lång tid tog det då? Från det här att du skjutsas ner av dina fotbollskompisar och som verkligen bryr sig om dig och så lägger du in dig där. Alltså, hur lång tid tar det? När jag var hos Erling så jag kapitulerade totalt där. Och sen var jag ju nykter en månad innan jag kom till Nämnegångsk. Mm. För jag trodde att man skulle vara nykter. Men jag var ju en av tre på hela deras historia som kom dit. De andra hade blåst. Man skulle ta sista. Sista innan så man lade jag var ju en av de få som inte låg på avgiftning innan man kommer in. Så. Men jag och där jobbar ju folk som är antingen anonyma alkoholister eller narkomaner. Så man kan ju inte lura dem. Nej. Utan de bara tittar och de ser igenom hela... Ja, och jag kapitulerar rätt. Man ska ju rita en flagga på en whiteboard när man förstår att jag kan inte dricka längre. Och det tog kanske 2 veckor sen då tog jag den. Och sen dess så har jag liksom... idag är jag så himla... Jag har ju inte känt den här stoltheten från just nu när jag sitter. Jag sitter hos Malou och liksom... Jag har gjort en enorm resa. Så jag är stolt över mig själv. Och framförallt så är jag stolt över alla som hjälpte mig. Alla vet vem som har
räddat hur, mig. Hur har det känts att berätta för Marcus här? För det är en smärtsam resa också. Ja, jag har varit mycket tårar och framförallt när jag har träffat de här som jag har gjort så illa. Och framförallt mina barn. Jag menar, glömmer jag aldrig när Sebastian när jag var uppe och hälsade på honom i Skellefteå. Efter matchen kom han och sa att pappa, jag älskar dig jättemycket, men när du har druckit får du inte komma och titta på mig. Alltså, liksom, det är sånt som... Han skämdes över att ha en pappa som... Ja, nej, han sa du får gärna komma, men drick inte. Nej. Han har, alltså, mina barn har aldrig, de har aldrig varit arga på mig, men de har varit oroliga hela tiden. Mm. Och, den där här grejen att bara berätta för dem att man ska in på behandling, är man ju, det är man rädd för. Men man får ju belöningar hela tiden när man accepterar nu. Natalie jublade när jag ringde och sa att jag ska in på nämnden. Du, din, du, ja, min dotter, din så, dotter som idag är 30 och bor i Stockholm, hon jublar ju. Du har varit så rädd för att de ska vända dig i ryggen, låter det som, eller? Nej, men alltså, man skäms ju. Jag menar, jag tänkte först, den här matchen med Zidane, jag skulle aldrig åkt ner där. Jag har tänkt, mina barn har suttit och tittat på sin pappa som är berusad på det. Men samtidigt kanske var tur att du och idag, när jag liksom har insett att mitt liv är idag, va? Så var det tur att jag åkte ner. Mm. Och idag så lever du med din hustru sedan flera år tillbaka. Ja. Och du har fått ett barn till. Ja, jag har fått en liten kille som är 5 år. Så, och Natalie och Sebastian har fått en lillebror. Ja. Så, det är en stark historia. Ja. Och jag förstod att ni fick jättemycket uppmärksamhet på bokmässan. Många har både följt dig i din glansdagar, men nu gör du kanske en mycket tuffare match. Ja, eller det har gjort. Ja. Så det här slår ut allt. Men jag säger det till de som har problem. Ta hjälp. Skäms inte för att ta hjälp. Tack så mycket för att ni kom hit, och helvetet tur och retur är det ju framförallt. Exakt. Tack. Tack så mycket. Tack.